Andreas. Varsågod. Tack. Ja, det känns ju kluvna känslor om att sitta här. Jag tycker vi gör en jättebra match. Vi följer en uppgjord plan. Försöker göra det trångt för AIK centralt och få tag i bollen och satsa lite på våra omställningar. Vi vet om att AIK är ett starkt hemmalag. Lyckas göra 3 mål, vilket är fantastiskt bra på bortaplan mot ett starkt hemmalag som sagt var. Sen är det ju tyvärr vårt dilemma då, och det som gör att vi ligger botten är att vi släpper in 4 mål. Vi har en del oskicklighet, en del prestationer från AIK som är bra, en del prestationer som är mindre bra för vår egen del. Sen är det sådana små marginaler. 3:an AIK får, känns det som att domaren borde ha koll på den situationen när han drar ner han i straffområdet, och då får AIK lite luft under vingarna. Men det är tufft att ligga där nere, små marginaler, då får man inte sånt med sig. Vi står upp på ett bra sätt, vi visar vilja, engagemang och passion. Och det är det jag kan kräva av mina spelare, att vi visar upp den attityden hela tiden. Det var en match som svängde lite fram och tillbaka, och jag kände in i sista minuten att vi hade chansen. Och skulle vi få till ett läge till så kunde vi faktiskt få dit en 4 också, att den möjligheten fanns idag. Men AIK var lite bättre, och får gratulera dem till en seger med 4-3. Tack. Tack för det. Andreas? Ja, tack. Vi Falkenberg är ett bra lag. Är fruktansvärt bra vad det gäller inlägg. Har bra kvalitet i inläggen. De har en instinktiv känsla att slå de här inläggen också. Och sen har de förstås, de har Araba som är bra där inne, men andra spel som tar sig in. Så att det är en tydlig och bra del av deras spel, det tror jag. Det är i alla fall det vi ser på video, det som vi fick stå emot och inte kunde stå emot idag, bitvis. För oss som lag och som trupp så blev det en lite grann att uppleva att spela i AIK. Hur det är att spela mot ett lag som har förväntats vinna med 3-0 eller 4-0 efter att ha vunnit senast. Att komma ut och tappa en ledning, hamna underläge tidigt, ha publik som kräver mera. Ha publik som sjunger attack innan vi kommer ut i andra. Som sjunger att vi ska kämpa, som stöttar, men också kräver. Varje minut av andra halvlek kräver mycket av oss. Jag är förstås glad att spelarna svarar upp och uppfyller kraven som publiken har på oss, det vill säga se till att vinna matchen. Så att tack för kraven och tack spelarna för att de står upp och levererar. Vi fortsätter köra med god energi och vi är bra offensivt. Ja, fina, mycket coaching idag blev det. Fina mål. Tack. Tack Andreas. Har du några frågor? Var det mer lättnad eller glädje? Ren glädje. Lättnad? Nej, där är vi inte. Nej, det var ren glädje. Det här kommer man komma ihåg, förstås. Jag kommer fortfarande ha 3-3 mot Halmstad. Det var en annan känsla. Kennedy gjorde fint mål. Nu gjorde Dixon ett fint mål i början. Och vi höll på att förlora och kryssa. Men idag vann vi. Det här är sån här... Ja, det var någon som sa... Det var flera som sa att de blev äldre idag. Att det var hårt för hjärtat och så vidare. Men det är klart att det är... Vi upplevde något extra idag, 4-3 och så som det var. Extra på ett positivt sätt för oss idag. Man har upplevt extra åt andra hållet några gånger också. Du nämnde kraven där, det är liksom prestationspåverkan där, menar du? Jag hoppas det. Positiv riktning för idag? Ja, jag hoppas det idag, att det var en reaktion. Hade det varit en negativ riktning, då tror jag inte att vi hade vänt matchen. Att vi gjorde ju ändå fina mål och fortsatte att köra, och vi skapade chanser. Så att så är det. Sen kan man inte säga att det var prestationshöjande i vårt defensiva spel. Det kan man inte påstå. Men reaktioner från spelarna när kraven... Vi har ju varit spelat på Råsund och på Friends där vi har hamnat i liknande lägen och vi är energilösa. Det var det inga tendenser till idag, utan vi fortsatte köra, och dessutom hade motståndaren gått med energi också. Att det är häftigt. Nu kom Noah och Anton in från bänken precis som Fredrik, men det är ändå, det är gott för de här spelarna och får det på plan, de yngre, att uppleva vad det innebär. Och det är mycket känslor runt, men om Mohammed fick gå ut, han var inte alls nöjd med det. De kriterar och hela publiken vill ge Mohammed, men man får välja om man ska byta en forward. Antingen byter man Mohammed eller så byter man Henok. Jag byter Mohammed.
tyckte att vi ville ha Heno kvar på planen, och efter matchen så samma folk som sjöng efter Mohammed hyllade Heno. Så att det är så fotboll är. Det är så det är. Vad kände du där när de sjöng? Det är så vanligt att man har sånt där. Nej, men det är väl bra att det finns en... Det är en klatschig ramsa. Så att det ligger nära... Jag kan inte Henoks ramsa. Så att det är liksom... När varje gång den kommer upp så vill jag sjunga också. Men sen är det så att, för att vara lite seriös, sen backlinjen i Falkenberg, de såg att vi kom inte mycket bakom. Henok och Mohammed fick mycket boll på fötterna, och det fanns bakom för Brustad att göra saker. Så att det var ju så. Och sen ändrade bytet just när vi skulle ta ut Höjker och satt Johan som högerbackens väg, men vi fick ändra. Så att så är det. Det är så jag såg det. Men du tänker där, var han besviken? Ja, det var. Han inte blivit utbytt. Nej, det var ingenting. Jag sa någonting, kom igen. Liksom. Jag tyckte att han skulle skicka in Fredrik med lite mer energi. Men Fredrik brydde sig inte så mycket, som han körde in. Så att vi är ett sånt gäng. Det är lite spretigt ibland. Det gäller att få ihop det. Vi fick ihop det medan vi spelar. Men sen klart att vi har lite saker att snacka om utifrån vilka signaler vi sänder. Men det har vi gjort förut, och det kommer vi göra igen. Det gäller att bara vara uthållig i det, att bli bättre hela tiden. Vad är det du ska snacka om för signaler då? Nej, men just det, att, liksom, att skicka in folk med energi och liknande. Väder det någonting, någon motsättning eller? Nej, jag frågar eftersom det händer. Okej. Okay. Man kan lätt hålla uppfattningen. Jag skulle inte heller vilja gå ut. Nej, nej. Den tränare som bytt ut mig, då hade jag varit riktigt arg också i det här läget. Man vill ju vända, och han vill mycket. Så att det är alltid balansen där med spelare som vill så enormt mycket och som inte vill ut. Att som tränare, liksom, okej, tåla det. Samtidigt ha gemensamt vad vi gör av det så småningom. Mohammed har varit här en stund, så att han nu ska vi nog få på banan igen strax. Han gjorde en bra match dessutom. Försvarsspelet här, ser du något övergripande att ni har suttit med 17 målen? Ja, det är inte bra. Olika saker idag, inläggsspelet. I och för sig Falkenberg jättebra, men vi stannar inte på bollen i de lägena. De flyttar lite kort, och VD är skicklig, och så kommer inlägg på inlägg. Så att det är det är inte bra. Men det är en fråga om att ni måste in nya spelare, eller det är liksom att ni inte fungerar som ett lag? Nej, vi har ju öppnat upp med 4-4-2 på slutet i de här matcherna som vi har spelat. Och det är, vi läcker mer med 4-4-2, men vi har också fler mål. När vi spelar 4-3-3 med lite mer tre centrala spelare, då kommer ni alltid kunna hävda Göteborg. Men det var 37 minuter väldigt bra innan, och då är vi hyfsat kompakta. Så att vi får inte riktigt fullt av båda sakerna just nu. Förhoppningsvis kan vi slå Häcken, och så har vi en månad på oss att jobba på det. Förlåt, Hass. Jag bara surrar. Sorry. Ja, det känns som kommunikationen är sämre där än på ja, svårt att, jag vet inte hur mycket de hinner kommunicera, men samspelet åtminstone. Det känns som att du kommer in så mycket. Ja, men det är klart, inläggen kommer därifrån, så behöver vi lösa det där borta. Men det är svårt att... Svårt att kommentera utifrån vilka situationer du menar. Men vi har positionsspel en stor del av vårt svaga försvarsspel, tycker jag. Idag var också aggressiviteten på bollen. Så är det. Okej.